Jasten har inte så mycket att göra idag. Kanske inte alls haft på sig. Fem knop, ja. Det är inte mycket vind som ni kan se på vågorna. Det är inte mycket vind som man kan se på vågorna. Men vi ligger på här i 5,3 knop på pinkryss. Rodret är släppt och den går spikrakt. Dåligt trimmade seger, men det tar vi en annan gång. Båten tycks ju gå bra ändå, trots att det är lite för mycket slack. Bodings nya G2 med bronsseger. Med insydda latter. Här har 2 platser på den.